Epic. Den är green. Du är jättegrön. Du med. Du är grinchen grön. Vad tycker du om min kniv då? Ja, du är inte ens spånat här. Än. Spåna. Spåna. Ja, oh, just det. William, bredvid dig. Vad tycker du om min kniv? Den är sandig. Tycker du om min kniv? Den är blå. Jo, men jag frågade inte om du jag fick först blad med kniven. Jag fick först död med kniven equipad. Nej. Jag fick inte först död för att du fick först blad. Jag tror att jag måste swappa till kniven så fort. Jag spånade på en blatta. Spånade på en blatta. Fan, kniven är ju väldigt epic att köra med ändå. Den är OP. Jag ligger rätt i laget och bara använt kniven. Jag ligger... Ja, men det är också fyra pers i vårt lag. Ja, men fortfarande. King, bakifrån tror jag. Ja, kanske. Nej, no, i och för sig. Eller, jag tror jag faktiskt kommer ta en paus och bara kötta knivguldet idag. Och imorgon. Det där var ju fan en teammate. M4 har ju maxat. Kniven är ju epic att springa omkring med dock. Den är ju rolig, speciellt nu när man får ju passa på när man har shooter chip. Jag tror jag kanske blir play där med kniven, jag fick en bloodthirsty med bara kniven. Jag har fått en bloodthirsty med bara kastkniv. Jag fick en triple kill med kniven. Men dö då! Uff. Ja, jag fick 420. Nej, han dog precis! De här smokesen är ju verkligen i vår favor. Man ska väl det är väl smart att använda smokes när man använder kniven. Ja, då har dingeldanglat för mycket vidare. Vi måste tänka på... Det här är verkligen så här. Här ska man inte gå efter the motion of the ocean, eller vad fan den kallas för. Va? Vad fan snackar du? Jag förstod inte ett enda ord från dingeldanglat. Nej, ska jag veta, jag fattade inte heller majoriteten för vad fan jag sa nyss, men... smokes istället för stims, ja. Ja, får väl bli så. Jag kan också aktivera klasskniven nu. Vi kör typ samma klass, basically, bara att du har en annan blueprint för din. Ja, och det spelar ju ingen roll för det är bara cosmetic. Jag har 41 kills, jag bara använt kniv! Ja, det där var du. Hur många har jag i frågan? 37. Så fortfarande väldigt bra. Okej, okay, yes. Den där pre-firen var ju äcklig. Fy helvete vad snabb jag, det är som cranked! Au! Vänta, på tal om cranked, Dead Silence på det här också. Dead Silence, tänk dig Dead Silence, cranked och double time. Samtidigt, oh. När man springer omkring med kniven. Man måste ju vara som The Flash. Jag måste sätta igång. Det går inte så jättebra för mig längre. Men det ska vi ändra på. Åh nej, jag drog nästan igen. Yes! Dö! Hentai! Hentai! Sådär, hentai? Ja! Du kör! Dö! Yes! Du har ändå 46 kills, jag har 41. Ja, ah, han bara sköt in rakt in mot smoken och dödade mig. Fuck! Bra. Fick en triple alltså, kill med kniv. De alla smokesen som är i mitten, de är ju bara springa in i och sen bara hugga. Okej, nej, det där är play. Det där är play 6x multikill med kniven! Åh, oh, det där var fucking epic! Kniv! Kolla, kolla på den här playen nu, kolla på den här playen nu. Ja. Åh, oh, nej, nu får du se mig vifta lite här, men det var för att jag fick panik. Nej, de visste inte helt. Jag fick en 6x multikill, och de var nästan max level alla i deras lag! Det där var fucking epic! Det där var ju skitkul. Jag gick från att vara i level 0 till level 19 med kniven den här matchen. Jag gick från level 0 till level 19 med. 67 kills med kniv, det var epic! Och jävla, jag har redan maxat ut hela... William. Ja. Jag har en kill ifrån att maxa ut Dead Silence killsen. Ja, den är jag klar med. Jag blev klar med den här matchen igen. Ja, det hade jag typ. Vänta, jag gick från att ha 29 av 30 till att ha 30 av 30.
Så nu har jag maxat vilket, den också. Vänta, vi måste matcha kniv. Vilket använder vi? Vilket dragon? Jag använder neon pink, använder jag. Ja, man kör fall på neon pink. Okej, men vet du vad? Jag tänker ta och använda samma variant som du också. Blue Silence med neon pink. Hur ser den ut med neon pink? Oh, den var ju nice! Den ser faktiskt ut, men alltså den ser ju ut. Och Sion. Så ni vet vad Sion kallar Damascus? Vadå? Medanskus. Det är ganska enkelt. Ja, jag ska inte använda kniven nu, för nu ska jag använda RPG! Kolla på min kniv idag. Ja, där är du. Jag ser din kniv. Den är blå. Den är faktiskt cool. Den är inte green, den är blå. Den är blå. Ja, det var så. Jag var väldigt tempted faktiskt på att spränga mig själv där, men sen kom jag på nej. Nej, det är dags för grinding. Ja, nice, för att den där smoken hjälpte mig väldigt mycket faktiskt. Vad bra. Hitmarkern, snubben. Men... Okej, okay, jag har en plan nu. Jag ska gå och flanka vi har. För det är några figures vi har nu. Några figures vi har? Ja, ah! De dog alla, eller? Han fick en triple kill med den RPG. Självklart där. Heter snubben som använde RPG:n MJ Mohammed. Åh, nej! He did it to himself. Det var inte ett smart skott, det kan man ju inte säga. Inte ett smart gamer tag heller. Ja, det var roligare om han hette Jabba the Jihad. Jag använder mig av den väldigt ofta, Surprise-teamet, så det är kul. Surprise motherfucker! Det är lika kul för att de sen kommer, det är en snubbe springer runt med fucking explosive crossbone på deras lag. Han har fucking stickat med ett par gånger. Kom då! Oh nej! Ah. Jag springer bara. Fuck det där. Fuck det här, mannen. Aj, nej! Visar det då, kommando. Kommando! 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 We are cooking German food. Fienden när de dödar mig. We are cooking German food. I alla fall, German food? Yes, we found German tourists. We're cooking them. We found German tourists. He was knifing our soldiers. Som jag skulle vilja se Captain. Alltså den twisten skulle jag vilja se i hur killed Captain Alex. Alltså. Yes, he was knifing our soldiers. We killed him. We shot him down. Double kill. Seven mortars on this ass. Seven mortars on his ass. Jag fick en triple kill precis i slutet. Alltså jag vill ju bli play. Jag fick final kill. Jag fick mest kills i matchen. Jag använde nästan bara RPG. Jag vill ju bli play. Fuck. Nej, det blev Mohammed när han RPG. Ja. Kolla den här när han drar fram RPG. Jag och en annan som bara springer. Det var ju så kul. Jag och en annan som bara springer ut genom dörren. Där och det precis stoppade. Det var ju mig han gick för. Ja. Och ni bara och sprang bara ut genom dörren. Nej. Link av honom det där alltså. Matchen. Time for knif. Vidare. Oh. Hello there. Åh nej, kvinna. Jag tänkte nej. Titta på dig. Så... Nej men du blev, åh fuck, jag blev fucking gas så fort jag började gå till min goblin. Det var inte bra. Men, ja. Det går inte jätteepik för mig än så länge, men. Får vi hoppas på att det börjar gå lite mer epik. Uff. Nej, eller bara, jag kan bli, hallå. Jag börjar snacka fucking. Men det är snabbt för stackaren jävla makeshift mellan ett språk. Det nu bara, det betyder faktiskt din mamma är ful på arabiska, hur vågar du? Någon är din grann i kommentarerna bara, det betyder att jag våldtolkar dig. That moment when you snort en guld till breakfast. Jag tror inte det. Nej! Oh! Dö! Ah! Det går helt homogej, sämst. Det är fan inte bra när det går där. Fan är han? Ah, där förlorade vi. Whippie-kajay! Okay.